Då är det SS7. Odala kort. Det är 10. Det är 50. Vänster 4 plus. 80. Vänster 2 plus. 80. Grön 80. Höger 4 plus. 150. Grön i vänster 5 plus, 150, grön i vänster 5 plus, 150, och grön 40, höger 4, nyper 2 plus, 40, vänster 3, nyper 2, i höger 2, kort bränd och håll in, 60, höger 6 över grön, 70, vänster 4 plus över lite grön, 100, vänster 5, 150. Höger 5. Nyper 4 plus. Till vänster 4 plus. Över 70. Pass upp. Nyper 3. Plus på 3. Kommer här. 200. Höger 4. Öppnar. 200. Vänster 4 plus. Kort på den 80. Höger 4, över 80, nyper 3 plus. Vänster 6, grön 60. Grön 60, vänster 4 plus, höger 5 minus. Och den nyper minus på 5 sen. 80, höger 5, vänster 6. 300. 300 bakom er, sen lite grön. Vänster 4 plus. Öppnar. 150. Håll höger. Krön. 150. Höger 6 plus. 250. Och höger 2 plus. Öppna 4. Vänster 5. 100. Höger 6. 80. Lite grön, vänster 4 plus, nyper. 60. Höger 4 plus, 80. Vänster 5 halv lång över grön, till höger 5 plus. Extra lång. Till grön, 350. Det är skylt, 100. Vänster 6 plus över grön, 250. Höger 6 över lite krön, 40, höger 1, i skadsvarv. Höger 6, vänster 5, nyper. Höger 4 plus, 50. Oj, vad svampigt. Kort höger 5, 60, vänster 2, på asfalt, nyper minus i grus. 60. Höger 4 plus, vänster 4, lite krön, 50. Kort höger 4 plus, 60. Vänster 5 över lite krön, 70. Kort höger 3 plus, håll in den med krön, ner 80. Vänster 5 minus, 50. Höger 4 minus, 70. Höger 4, krön, 70. Höger 4 plus, halvlång, nyper något, 80. Halvlång nyper något 80. Vänster 4 plus, halvlång, 250. Kort vänster 4 plus, 250. Kort höger 6 plus, vänster 6, 60. Höger 6 minus, 100. Och höger 4 plus, över 70, nyper 3 plus, 80. Då har 3 plus här. Krön 150. Höger 5 minus. 70.
till höger 2 på väg 250. Det är bra. Vänster 6, 500. Vänster 5, 150. Höger 4 plus, eller höger 5. Det är för 4 plus, de ska. 100. Kröning höger 4 plus, lätt till vänster 4. Pass upp, krön 70, vänster 4. Det är för 2 plus, asfalt. Höger 5, vänster 6. Höger 6, 80. Vänster 4 plus, pass upp, det är för minus. Jag var hård på asfalten förut. 120. Krön ner. Stänger vänster 5 minus. Det är ni för minus, 100. Höger 5 minus, 80. Höger 6 plus över krön, 60. Vänster 6 över litet lyft, 350. Vänster 4 plus, 200. Och så är det höger 1 då. Slip där på och grus. 300. Vänster 6, lång. Höger 5, lite 4 plus. Till vänster 5, håll in, 80. Ja, höger 4 plus, det blir lite krön, 120. Kort höger 4 plus, lätt, 100. Krön, vänster 6, 250. Vänster 6, 150. Krön och höger 6, 95 minus. 50 och vänster 4 minus. Öppnar. Upp till krön, 150. Och vänster krön ner, 70. Till vänster 1 plus. Och den öppnar. 80. Vänster 3 plus, 80. Höger 5, 100. Vänster 5, 100. Krön 70, kort höger 4 plus, håll in. Kort vänster 5. 60, kort höger 5, 40 och höger 4 till vänster 3 plus. 3 plus, ja. Och 60, höger 3 minus. 120. Vänster 5 över krön, 100. Vänster 6 till krön, 150. Och snabb vänster 2 plus. 100. Höger 5, lite 4 och halv lång. 300. Vänster 5 minus, 250. Vänster 5. Vänster 5, lite 4 plus. 300. Lite krön 70. Höger 5, 120. Kort vänster 5 minus, 80. 5 minus, 80. Till mål, 200. Ja. Och bättre placerat mål än förra gången kan man säga. Ja.